Så jag tänkte berätta lite grann om vad den offentliga spelplanen gör med agila kontrakt. Jag tänkte berätta om min syn på vad är egentligen juridiken i de agila kontrakten och hur mycket ska man, var ska man börja där? Och hur komplext är egentligen ett agilt kontrakt? Jag tänkte prata delvis om det här lite grann. Delvis om ett avtal som en dansk advokat har tagit fram som ett försök att skapa ett agilt kontrakt. Och delvis, och det som jag pratar om är egentligen baserat på men de erfarenheter jag har. Jag kommer ju, eftersom jag jobbar i den branschen, jag har inte kunna säga varifrån de kommer. Så att jag gör dem rätt så allmängiltiga, men det är utifrån de erfarenheter som jag har samlat upp. Tittar vi på då den spelplanen för den offentliga affären så kan man säga att det finns ju, som jag sa, en trots allt, och det tror jag det finns fortfarande, en rädsla för just LOU. En rädsla för att man ska på något sätt snåra in sig och komma fel i det. Det börjar sakta luckras upp, men vi har en bra bit kvar. Jag märker det när jag pratar med både personer som arbetat länge med offentliga affärer och folk som är nya. Det finns en bild trots allt av att det är LOU som styr. Och det är väl delvis sant. Och späs ju på, jag tittade idag på upphandling 24 så såg jag en artikel om att om Stockholms stads upphandling av IT-drift. Där Evry lämnade det bästa anbudet. 75 miljoner billigare per år än tvåan. Men glömmer att skriva in vem som skulle företräda det konsortium som lämnade in anbudet. Det var tydligt vilka företag som var med. Det var tydligt vem som företrädde vilket bolag. Men Stockholms stad hade frågat efter en person som skulle företräda alla de här tillsammans. Ja, det var ju bara att fråga kan man tycka. Det förändrade ju ingenting. En av dem skulle ju förmodligen företräda de andra. Men Evry hade inte skrivit det. TP klagar på det och få rätt i alla instanser. Och det är klart att det är liksom, så kommer man att försöka säga då att ja, men fundera inte så himla mycket på LOU. Men titta här, 75 miljoner kronor. Det är säkert en jättebra leverantör för Stockholm, jag har ingen aning va. Men det blir ju lite fånigt. Och då kan man samtidigt säga att handlar det om LOU? Ja, det handlar om tillämpningen av LOU i vilket fall va. Men det gör också att det blir svårt att nå fram. Så fort man har nått fram och säger att man tänker inte så mycket på reglerna så hamnar man där tillbaka igen och sen så har man en uppförsbacke. Så det finns ju trots allt en... Den kappen är kanske inte så bra. Den svarta. Det finns ju trots allt någon typ av spelplan, men den spelplanen beror ju extremt mycket på två stycken saker. Förutsättningar och målsättningar. Alltså, hur ser mina förutsättningar egentligen ut? Var kommer jag ifrån som köpare? Alltså, hur ser min kultur ut? Vad har hänt tidigare? Alltså, i stort och i smått. Allting som ligger till grund, som ligger bakom min affär, där jag står idag. Målsättningar, vart är jag på väg? Vad vill jag egentligen uppnå? Och jag kommer komma tillbaka till de här frågorna, men det här för mig blir väldigt grundläggande när vi pratar, särskilt när vi pratar agila kontrakt. Det som man ofta gör idag, och det är delvis en effekt av just LOU, det är att man, du var inne, Camilla, pratade om vanliga LOU-upphandlingar, eller traditionella LOU-upphandlingar. Man specificerar väldigt mycket. Man gör affären i samband med upphandlingen. Skulle man rita en enkel, väldigt förenklad process, alltså med tre pilar här. Före upphandlingen, själva upphandlingen och sen avtalsfasen här.
så gör man ju i praktiken affären här. Eller många vill göra affären där. Det är där man ställer kraven. Det är där man begär in information om hur det här ska lösas och så vidare. Va? Man har nästan allting klart där. Därför att det känns tryggt och säkert. Och det är nästan så att det är så vi brukar göra, så det är så vi ska göra. Sen dök det ju upp då förväntningar att kunna påverka det i det skedet som hade om implementationen att göra. Då finns ju ett visst utrymme, då är det 10% utav helheten som man kan förändra. Jag kommer komma in på de frågorna, för de är väldigt relevanta här. Hur kan jag förändra ett avtal? Ja. För i praktiken så genomförs ju varje affär här, och det är självklart, alltså under avtalsperioden. När jag tecknat avtalet, det är då affären genomförs. Och då blir en väldigt grundläggande fråga, vad är egentligen relevant att reglera under upphandlingsfasen? Måste jag reglera detaljkrav? Eller är det så att jag kan faktiskt strunta detaljkraven och utföra allting här? Det vill säga, alltså till exempel då genom ett agilt kontrakt. Det här ställer ju lite krav. Inte minst då på avtalet, men det finns en del aspekt som jag tänkte belysa också faktiskt. Men framförallt så ställer det krav på att man är klar över vart man är på väg som myndighet. Att faktiskt klargöra detta. Och när jag går igenom och tittar på offentliga upphandlingar så kan jag se att det här är ofta inte jättebra formulerat. Och det är inte jättebra formulerat därför att man har inte riktigt tänkt på det här. Man har inte riktigt tänkt på vart man är på väg, utan man har tänkt mer på hur ska det gå till. Och eftersom vi beskriver i detalj hur det ska gå till, så behöver vi inte klargöra så särskilt tydligt vart vi är på väg. För det ger ju sig av hur det ska gå till. Genom att jag ställer rätt så detaljerade krav. Effekten av att ställa detaljerade krav, jag kallar det skallkrav, är att du låser fast dig i de kraven. Effekten av att släppa de kraven, eller släppa dem, man behöver alltid ha med sig krav på något sätt, men att ändå liksom minska dem och istället fokusera på det här, är att man ökar handlingsutrymmet kopplat just till LOU, rätt så rejält. Om vi bara ska titta på då, apropå den juridiska spelplanen kopplat till LOU som får en påverkan på avtal i det här fallet, så finns det då nya regler sedan årsskiftet i 17 kapitlet i LOU. Som handlar om ändring av ingångna avtal. Och det här är väsentligt att fundera över, särskilt när man håller på med agila kontrakt. Där ju hela poängen är att man inte riktigt vet från början hur resan ska se ut. Därför att den utvecklar man efterhand tillsammans mellan köpare och leverantör. Och då blir det en viktig. Och det innebär ju att kontraktet, ett agilt kontrakt, är ju på något sätt ständigt i ändring. På ett sätt. Genom att man överenskommer vägen framåt efter varje steg. Hur de stegen ser ut kan vi återkomma till. Men på något sätt, i olika faser, så bestämmer man att göra olika saker. Vad man gör i nästa fas beror på hur långt man har kommit i den förra fasen och vad man upptäckt där. Det är liksom hela poängen. Ett utvecklingsorienterat projekt. Så på ett sätt så innebär ju det att ett sådant avtal alltid ändras. Avtalsrättsligt så kan man säga att avtalet ändras hela tiden. Därför att du inte vet från början vad du ska göra. Men upphandlingsrättsligt så är det inte givet att ett sådant avtal ändras. Men det beror då lite på. En upphandling som utgår från, som sagt, en tydlig målsättning. Gärna i form av en funktion. Som är beskriven på något sätt. Hit vill jag. När avtalet är utfört så ska en viss effekt ha uppnåtts. En viss funktion ha finnas på plats. Ett visst resultat finnas. Man kan använda alla de tre orden. Det spelar ingen roll. Det är samma sak. Det senaste. Nu hörde jag en fjärde version på funktionsavtal. Eller funktionsupphandling. Och det var utfallskontrakt. Sociala utfallskontrakt. Det senaste modordet, det kommer att prata mer om det. Ni var de första som hörde det. Skämt åsido, regeringen har fångat upp lite idéer från England. Där man arbetar med det här och givit ett uppdrag till upphandlingsmyndigheten att utreda sociala utfallskontrakt. Samma sak som en vanlig funktionsupphandling. Man ger en leverantör i uppgift att
höja betygen hos en viss målgrupp av barn i ett område. Eller att minska barnfettman i ett område. Eller någon annan typ av socialtjänst. Och sen så ger man leverantören fri spelplan att göra vad de vill. Göra det bästa för att minska detta. Och då kan det handla om jag har ingen aning om vad det kan handla om, jag är inte expert på det. Men egentligen, det behöver inte bara handla om att de arbetar mot de barnen, utan det kan handla om att de arbetar med andra förutsättningar i samhället. Som påverkar de barnen och som gör att de blir smalare. Sätta upp lekfulla träningsplatser på vägen till skolan. Men inte vet jag, va? Och poängen är att de får betalt först om de lyckas. Det är där utfallet kommer in. Om de lyckas med sin målsättning, eller den målsättning som myndigheten satt upp, så får de betalt. Lyckas de inte, så får de inte betalt. Men det som är intressant där är ju att det är en sån upphandling, på samma sätt som en annan renodlad funktionsupphandling, så bryr man sig inte om vägen. Den kan se ut precis hur som helst. Det enda som är viktigt är att man står kvar vid målet. Har man satt KPI då också i upphandlingen? KPI, det är det jag menar egentligen med mål. Du har satt ett vi mäter då att det ja, du har gjort ett smart mål som är specificerat, mätbart, accepterat, realistiskt och tidsatt. Så att alla de delarna finns med där. KPI förändras. Kan man liksom gå in och ändra? För någonstans har du gjort en, om vi uppnår det vi vill på den här nivån. Men sen kanske man kommer på att det här är good enough. Och då kan du säga så här, att det målet som du sätter, och det här som blir speciellt med offentlig upphandling. Det målet som du sätter, det får du nog hålla fast vid. Där kommer du in på ändringsfrågan. För ändringsfrågan i 17 kapitlet utgår från ett antal olika faktorer. Jag ska inte gå igenom alla dem. Men det finns ett par som är intressanta. En är att om ändringen understiger 10% av kontraktsvärdet upp till tröskelvärdet, som är för kommuner och landsting 1,9 miljoner. Om du understiger det lägsta då, av 10% av kontraktsvärdet och 1,9 miljoner. Eller 1,2 miljoner för er som är statliga myndigheter. Jag har aldrig riktigt förstått varför det är olika tröskelvärden. Men det blir bara konstigt. Men det lägsta av det, då är ändringen, då har den ett lågt värde och är alltid tillåten. Men sen kan du också avtala om förändringar. Alltså det vill säga, du kan skriva in vilka förändringar som är tillåtna att göra. Då är de avtalade från början. Marknaden har haft en möjlighet att liksom ta dem i beräkning när de gör sin riskvärdering och lämnar sitt anbud. Och då så säger lagstiftaren att en sån förändring ska vara klar, exakt och entydig. Alltså det vill säga klar och exakt och entydig, står det i lagtexten. Och då så när man läser det där, så jag tänker själv på de avtal jag skriver. Så här skriver jag att alltså det är inte jättemånga bestämmelser i ett avtal som är klara och exakta och entydiga. Det ligger liksom lite grann i avtalets natur, va? Lagrådet som ju då består av gamla justitieråd, i normalfallet kloka människor, de uttalade sig någonting i stil med att det ligger i sakens natur. Att lagstiftaren har nog inte menat klart och exakt och entydigt. För det gör att den här bestämmelsen kommer aldrig vara tillämplig. Utan man menar nog att det ska vara tillräckligt tydligt så att myndigheten då inte liksom kan ta sig för stora friheter i efterhand och tolka det här. Men det här är ju en fråga för rättspraxis och sen ut. Så man ska inte läsa vad som står, utan man ska fundera på vad det innebär och lägga någon typ av praktiskt raster på det. Men inte för praktiskt. Men då innebär ju det att och då kan jag skriva in vilken förändring jag vill. Då kan jag skriva in att om jag har en KPI eller en målsättning, så har jag rätt att förändra den, sänka ribban eller höja ribban. Men har jag inte avtalat om det, så är det de 10%. Har jag skrivit in att någonting ska utföras på ett visst sätt, då är det så. Då har jag avtalat om det och då måste jag göra på det sättet. Men har jag inte skrivit in att utförandet ska se ut på ett visst sätt, jag har inte fokuserat på huret, utan bara på det här, så är min uppfattning att då är jag fri att göra vad jag vill inom ramen för avtalet, så länge som det här kvarstår och så länge som den prisbild som jag har frågat efter inte ändras. Är ni med?
Och det här blir ju liksom, så då här blir det en liten kollision då, va? Att under resans gång så kommer avtalet att ta, alltså jag kanske inte ens vet om jag får en vara eller tjänst levererad. Det kanske inte är givet från början, eftersom jag bara har definierat målsättningen. Alltså i ett extremexempel då, så är det inte givet att jag får att jag vet om jag får en vara eller tjänst, utan jag vet att det här ska uppnås. Civilrättsligt så kommer ju då avtalet som sagt att ta liksom lite grann det här, va? Utifrån att jag ändrar och anpassar min överenskommelse. Men jag ändrar inte på avtalet som sådant. Avtalet som sådant ligger fast utifrån att det är baserat på detta. Och det här tror jag är nyckeln när man pratar då, för att koppla det här då till agila kontrakter som det vi pratar om idag. Det blir mycket, mycket viktigare att vara tydlig här. Det har inte varit så viktigt tidigare, därför att man har fokuserat på då skall. Då löser det sig ändå. Fast kanske inte riktigt lika bra då. Men alltså upphandlingsrättet så löser det sig. Med ett agilt kontrakt så måste jag helt plötsligt bli duktig på detta. Och det tror jag är en riktig utmaning. Jag vet, det är många myndigheter som många myndigheter, kommuner, landsting har kompetensen. Många har inte riktigt funderat på det här. Utan de håller sig på en väldigt fluffig nivå. Du sa då att så länge prisbilden kvarstår. Ja. Sorry. Och jag ser en problematik i ett agilt kontrakt att säga, vad är prisbilden? Mm. Ofta så kanske man upphandlar något som är, jag tar arbetsledningen som exempel, ett agilt team. Och man har ett timpris. Och sen så löper det bara rullande. Det får vi nästan i princip form av ett ramavtal. Men man har ju inte något pris. Kanske inte har någon liksom prisbild. Det kommer att kosta 2,5 miljoner. Utan man har bara 1000 kronor i timmen. Så ser vi vad som händer. Mm. Hur kan man då relatera det mot att prisbilden kvarstår? Ja, vi ändrar inte på timpriset. Men det är inte det som är relevant i det här fallet. Nej, det blir, och det blir också... Det är ju ett problem. Ja, alltså tack. Det blir ju... Det är en intressant fråga. I det renaste exemplet så har du en målbild och sen så har du en budget som du håller inom. Levererar du målet inom budget så är det ju liksom, då är det lugnt. Men då är det en kravställd budget. Då är det en kravställd budget i upphandlingen då. Ja, det är liksom, det är ju det allra tydligaste exemplet. Mm. Sen har du det andra exemplet då där du har en kravställd målsättning. Det här ska vi uppnå. Mm. Du har förmodligen en tid där det ska uppnås också, tror jag. Men du säger att jag vet inte hur mycket detta kommer att kosta. Och jag är liksom öppen för att det här kan kosta olika mycket. Jag förstår att med den här målsättningen så kan man inte på förväg. Jag vill inte i förväg sätta ett pris. Därför att jag kan inte förutse det. I de fallen när man har så fria tyglar, så är det ibland vanligt att man kräver transparens tillbaka från leverantören, det vill säga öppna böcker, så att man har förmågan att styra kostnadsbilden. Mm. Och då tror jag i och för sig, va? Alltså, har du den öppenheten, då kan man fråga sig, är det smart att ha det eller inte? Det blir en affärsmässig fråga. Men har du det, så skulle jag ändå säga att så länge du kvarstår vid detta och är öppen från början med att jag vet inte hur mycket det här kommer att kosta. Jag kör det på löpande räkning. Och sen kommer jag styra det efterhand genom då mitt avtal. Där jag kan fortsätta eller säga stopp. Och det är upp till mig att liksom, som beställare. Då skulle jag säga att det är också en prisbild. Därför att du har klargjort förutsättningarna. Men det du upphandlar, det är fortfarande detta. För det blir väldigt svårt med likabehandling och transparens i handels. Det blir en riskfaktor som alla leverantörer får ta höjd för. De vet inte från början om de kommer att få leverera. Och det kommer vi se när vi tittar på lite regler i agila kontrakt också. Och som jag tror Per kommer att prata om också. När Cybercom går in i ett uppdrag, ni vet ju inte om ni kommer, alltså hur stort det uppdraget kommer att bli. För att det beror hela tiden på liksom de successiva leveranserna. Och det här är ju riskfaktor för leverantören i alla agila kontrakt, beroende på hur de är skrivna då. Men som jag vill skriva dem i alla fall, så är det en riskfaktor för leverantören som man behöver ta med i beräkningen och säga. Så länge som kunden tycker att jag levererar det jag ska leverera, så kommer jag få fortsätta. Den dagen som det inte sker, då är det så. Men jag tänkte fråga, vad händer om man inte når målen vid kontraktsbrott?
Det blir ju, vi kommer tillbaka till liksom hur man kan se då på avtalen sen. Om man vill se det som ett kontraktsbrott eller hur man vill, hur tuff man vill vara. Men vi kommer tillbaka till den frågan. Men det här utmanar ju lite grann. Va? Men jag vill ju ändå se att klargör du de förutsättningarna och håller dig till förutsättningarna sen. Som då i och för sig kan vara lösa, så ändrar du inte förutsättningarna för kontraktet. Att det sen som sagt blir svårare att räkna på det, svårare att förutse. Absolut, så är det. Jag tänkte många gånger de här, man pratar om de här upphandlingarna, det är väl oftast ett syfte är många gånger och kanske ett specifikt projekt man gör. Ditt case var lite annorlunda, där du upphandlade lite grann mer i linjen då, som du säger. Men är det ändå som du är inne på att man har, även om det är i linjen så har man också en budget. Det är det här som du gör på ett år. Och där har du något form av mål som du kan knyta till just den här specifika leverantören i det här fallet. Sen kanske det liksom innehållet i den, det kanske skiljer sig mer om man är inne, man är mer flexibel. Ja, för att nu pratar vi den renodlade varianten där jag egentligen bara sätter upp en efterfrågad funktion. Ja. Och det är klart att den blir ju, det kan ju finnas varianter där jag har en efterfrågad yttre funktion, men jag har i förväg definierat ett antal olika liksom naturliga delar i det eller naturliga steg. Så kan det ju vara. Alltså så att jag gör en mellanvariant mellan den här traditionella upphandlingen där jag berättar hur i detalj. Om jag har den på ena sidan, jag har den helt målbaserade upphandlingen på den andra sidan, eller funktionsbaserade upphandlingen, eller avtalet. Och så finns det ju någon slags glidande skala här också. Där jag i viss mån reglerar hur saker ska ske. Och det är väl ofta där man i praktiken hamnar. Att göra den renodlade funktionsupphandlingen, det kan man göra i vissa fall, men det visar sig att det är ofta svårt att göra den renodlade, och det kanske inte är något man behöver eftersträva heller. Men kopplat till att man gör en helt igenom funktionsbaserat avtal, där jag säger att detta ska ni uppnå, då är det klart att någonstans så behöver man ju då fundera på, apropå din fråga Lars, vad händer om man då inte uppnår detta? För jag vill ju, om jag gör en helt och hållet funktionsbaserad upphandling, då är det klart att jag som beställare vill ju att leverantören åtar sig att också uppfylla detta målet. Och jag tror att det är naturligt att man i det fallet också sätter någon typ av budget på det. Inom en viss ram, inom en viss peng, så ska ni uppnå det här målet. Ta då det här exemplet med de sociala utfallskontrakten. För en viss peng, eller med en viss risk, så ska ni uppnå detta. Om ni inte uppnår det, så får ni inga pengar, eller det är ett kontraktsbrott, eller det är en annan konsekvens. Det tror jag är naturligt när man går på den renodlade funktionen här. Sen är då frågan, går det från början att göra det? Är det någon som kan förutse om det här överhuvudtaget går att göra? Va? Och då kommer vi in på de här varianterna. Att jag kanske måste avgränsa detta lite grann. Jag kanske måste göra det i olika steg. Men det här blir väldigt grundläggande. Alltså tävlingen i upphandlingen då. Ett av tävlingsmomenten kopplat till den här renodlade funktionen. Det blir ju att leverantören får sätta sin egen peng, kanske. Antingen att du har en budget, eller att leverantören får säga jag kan göra det för så här mycket pengar. Jag gör ett eget åtagande och säger att det här kommer att kosta dig 2 miljoner. En annan leverantör säger jag kan göra det för 2,5. Och sen kan det finnas andra utvärderingskriterier också med liksom kompetens och hur man sätter upp team och sådär. En fråga tänker jag, kopplat om man sätter ett mål på det sättet och så kopplat till en peng. Och så får man utfall om man uppfyller målet, så att säga, på den här pengen. Måste man då också definiera hur man mäter utfallet? Du måste definiera, ja, ja. Absolut. Annars så blir det här förutsätter jag att du kan mäta det på något sätt. Ja, så att det blir ändå lite objektivt. Precis va. Ja. Och sen så kan ju mätningen ibland bestå av en subjektiv bedömning. Alltså i form av, men säg att en funktion skulle kunna vara att användarna är nöjda på en viss nivå. Och då kommer användarna få berätta det. Men du har fastställt mätmetoden har du fastställt. Men du kanske har en subjektiv faktor där någon måste sedan göra en bedömning.
Det skulle jag kunna tänka mig kan vara ett sätt då, för det är där man ofta hamnar i just användarupplevelsen. Mm. Det är ju vad man typiskt har till en systemupphandling, normal upphandling, att man säger och i ett system så sätter våra användare betyg på dem, då ska man egentligen skjuta den i avtalet istället och koppla den mot en betalning istället. För, för att allting finns inte färdigt utvecklat från början, utan du får ett år på sig att göra det. Mm. Absolut. Och sen så har du en någon form av och då kommer vi liksom in, vi kan, om jag inte kommer tillbaka till den frågan om incitament så påminner mig ändå. Jag avser att göra det, men jag kanske får iväg någonstans, man vet aldrig. När man tittar då på vägen framåt innan jag kommer till avtalsinnehållet så blir det också då viktigt att... Fundera, ser ni där nere? Det står leverantör där och beställare där. Alltså, vem gör vilken prestation? Och det här tycker jag, när jag har tittat på olika agila kontrakt, alltså olika agila avtal, så kan jag se att, ja, men om man tittar på IT-företagens allmänna bestämmelser, till exempel om man gillar projekt, så utgår ju det väldigt mycket från att man gör ett antal, de använder benämningen tidsboxar, som är ett definierat ord. Projektet består av ett antal tidsboxar där man bestämmer innehållet i varje tidsbox efterhand. Men egentligen så handlar det om att man bestämmer då, tidsboxen är egentligen en på förhand bestämd resursåtgång. Och där beställaren prioriterar vad leverantören ska göra. Vilka funktionskrav ska vara uppfyllda vid tidsboxens slut. Det vill säga att det är hela tiden beställaren som gör en liksom den här, ja men okej, de här, och sen så får man ha en dialog naturligtvis, va. Men beställaren bestämmer hela tiden om vad är det rimliga att göra för att funktionen ska uppnås. Hur vill jag prioritera detta? Alltså beställaren måste prioritera vad, i så fall vilka funktioner som är viktigast, eller vilka steg som är viktigast i tidsboxen. Ja. Men leverantören är ju den som säger detta är möjligt. Men vill jag uppnå den här funktionen, då klarar vi inte tidsmässigt. Nej. Så att man är ju två om i dialogen. Ja, så är det. Det kommer alltid vara en dialog. Men poängen är att om man tittar då på, beroende på vad jag vill uppnå här, om jag här liksom efterfrågar så att säga en äkta funktion, då ligger ju ett sånt här avtal ganska långt ifrån. Jag menar, sånt här avtal är ju agilt på ett sätt. Men det gör att beställaren behöver göra ganska mycket under resans gång. För att just vara med och prioritera. Och då egentligen låsa fast sig att, men det är ju du som har bestämt att vi ska prioritera detta. Jag som leverantör har sagt att jag vill uppnå detta, jag kan uppnå detta inom den här tiden. Du som beställer, eller jag kan uppnå detta inom den här tiden. Du som beställare prioriterar. Det vill säga att beställaren är inne och petar i själva utförandet. Och det kan vara helt okej. Okay. Alltså jag har inga synpunkter på det. Det kan vara helt okej okay ett projekt. Men min poäng är att man som beställare då här från början behöver bestämma sig för, är det så jag vill ha det? Ibland kan det vara, kan jag märka att man kommer på möten och sitter någon med, men vi vill använda oss av det här avtalet. Eller vi vill använda oss av något annat avtal. Men vänta, vi börjar inte där. Det är inte där vi börjar frågan. För då hamnar vi direkt i en juridisk modell som kanske funkar eller som kanske inte funkar. Låt oss börja prata om, var kommer ni ifrån? Vad har ni för målsättning? Och hur ser ni på resan? Om ni ser på resan som att jag som beställare vill hela tiden ha kontroll över, jag vill jobba med tidsboxar och hela tiden ha kontroll över vad som sker i varje tidsbox. Ja, men jättebra. Då är delar av det här avtalet alldeles utmärkt. Inga konstigheter. Men om jag vill efterfråga den här minskade barnfettman om 2 år, så kanske inte jag ska in och pilla i det här, för att jag är inte expert på den här frågan. Då är det ett avtal med ett annat innehåll som ska till. Men det är där som jag tror att många gånger juridiken kan vara, alltså med ett agilt avtal så kommer juristens jobb också då, på samma sätt som beställarens jobb blir annorlunda, där man fokuserar mer på det här kanske, så blir juristens jobb annorlunda också.
Alltså ett agilt avtal innehåller inte behöver inte innehålla jättemycket information. Men det behöver innehålla en reglering av hur ska det här systemet se ut. Jag skulle kunna tänka mig att det här är kan vara en förhandling under upphandlingen. Hur det här systemet ska se ut. Jag kanske inte har skrivit färdigt mitt avtal ens som beställare. Utan jag kanske pratar med leverantören om hur är det bästa sättet att nå framgång i det här fallet. Jag kanske gör det som en konkurrenspräglad dialog till och med. Där jag pratar med marknaden om vad är den rimliga målsättningen. Jag har inte bestämt mig för det från början. För jag vet inte vad marknaden kan leverera. Jag skulle vilja ställa krav på en renodlad funktion. Men kan jag det och hur ser i så fall kraven på vägen dit ut? Och är det tillsammans då faktiskt diskutera fram? Ja, men vem är det som gör vad? Jag fattar som beställare ett antal beslut. Eller det här danska avtalet till exempel. Som då mer bygger på att leverantören sitter i förarsätet. Beställaren är med på hela resan. Men där det utgår från ett synsätt att det är leverantören som ska uppnå detta. Och ha med beställaren på resan. Men beställaren är inte den som har huvudrollen. Båda avtalen som sagt har sina poänger. Även om naturligtvis IT-företaget är skrivet utifrån ett leverantörsperspektiv och innehåller saker som man definitivt ska avtala bort om man är köpare. Men så är det med alla deras avtal. Men det är det här som blir så centralt. Min arbetsmetod. När jag bestämt den, då kan jag bestämma mig för om jag ska ha tidsboxar. Där jag har bestämt i förväg ett antal tidsboxar med i förväg bestämda resurser. Och så får jag se hur långt jag når. Eller om jag ska ha bara en funktion här borta, längst bort. Och där vägen fram till den är helt öppen. Förmodligen inom någon typ av given budget. Apropå din fråga, Kristoffer. Alltså jag tror det. Så den delen för mig i ett agilt kontrakt blir väldigt, väldigt grundläggande. Och när man väl har bestämt sig för den, då är det inte jättesvårt att reglera. Om man ska vara helt ärlig juridiskt. Det är ju tydligheten. Varje framgångsrikt avtal bygger på en tydlighet om vad liksom spelplanen. Det här blir ju då förhoppningsvis en tydlig spelplan. För att det är det som blir det relationen här emellan och det blir kärnan i upphandlingen. Och eftersom det är det som jag fokuserar på så kan jag lägga rätt mycket tid på det också. Är det komplicerat? Ja, absolut. Det kan absolut vara komplicerat. Och jag löser det förmodligen inte själv som beställare. Det krävs någon form av dialog med marknaden. För upphandlingen eller under upphandlingen eller både och. Och det är ju samma sak då när vi kommer in på frågan. Och jag kommer tillbaka till det här med incitament strax. Va? Alltså när vi kommer in på frågan. Men hur, apropå då, om jag inte uppnår målsättningen. Är det ett kontraktsbrott eller inte? Ja, alltså det skulle det ju kunna vara. Men återigen så börjar jag inte i juridiken. Utan jag börjar fundera på ett antal scenarion egentligen. Vad händer om? Och hur vill jag egentligen ha det? För jag menar, det här, i det här utfallskontraktsexemplet så bygger det i teorin då på att leverantören måste lyckas för att få en ersättning, som jag var inne på. Gör vad ni vill, kom tillbaka om 2 år, visa på mätbara resultat. Om ni lyckas nå upp till nivån, då får ni 100%, eller då får ni den här pengen. Lyckas ni inte så får ni ingenting, eller ni får någon liten del beroende på om ni ändå uppnår någonting. Det är ju rätt tuff form. Men samtidigt så är det ju en liten, i de fall att man lyckas definiera de här funktionerna eller målen, så är det lite lockande. För det kräver ju en leverantör som verkligen, jag har kommit i kontakt med ett par sådana leverantörer som säger att, inom just det området, som säger att ja, men vi vet att vi har bra metoder. Det enda det hänger på är att vi får en fri spelplan. Får vi en fri spelplan så kommer vi att lyckas.
Det är inget problem. Vi är beredda att ta den risken. Men det är klart, här borta någonstans, eftersom vi tar den risken, så är det klart, vi vill ha en rätt schysst ersättning om vi lyckas. Men den ersättningen är ändå låg i förhållande till de samhällsproblem som vi lyckas lösa upp. Men vi tror på våra metod så pass mycket så vi kan kasta oss ut i detta. Och det är ju lite, det är lite lockande tanke som beställare. Och hitta, för jag menar, återigen, vi går tillbaka till den traditionella upphandlingen. Man svarar, det är ofta en massa så här, uppfyller du detta? Ja. Uppfyller du detta? Ja, det gör jag. Man kanske ska bifoga någon plan eller någon metodbeskrivning. Men de är ganska, alltså, man kan ju skriva i praktiken nästan vad som helst om man ska vara helt ärlig. Jag raljerar lite grann. Men nästan va? Och framförallt så behöver det ju inte vara sant. Men när jag säger att jag får bara betalt om jag lyckas, då är plötsligt, då händer det någonting. Som leverantör då, så kommer man in på någonting, och apropå upphandlingsform sen. När jag som leverantör måste säga att, men ja, jag kan göra detta, men då måste jag ha tillgång till, då måste min spelplan, den måste vara så här fri då, så att säga. Jag måste kunna få bygga då den här aktivitetsbaserade lekplatsen på vägen till skolan. Går det? Jaha, bygglov, hoppsan. Ja, men låt oss säga att, ja, men kommunen säger att, men det är lugnt, det kan vi fixa. Det är vi som bestämmer om bygglov. Så, ja, men om någon överklagar, ja, och så vidare. Det kommer in massa komplexa faktorer. Men att ändå säga att jag behöver få tillgång till den här spelplanen. Jag behöver veta den här informationen om dig som köpare. Så dialogen då inom upphandlingsprocessen, oavsett om det sker i en fördialog eller under upphandlingen, den blir ju mycket djupare, måste bli mycket djupare. Det liknar någonstans man gör en sån här due diligence inför ett företagsförvärv. Man lyfter upp frågorna på bordet. Alla avtal, alla överenskommelser, alla åtaganden. Det blir lite grann samma sak här. När jag ska gå hela vägen. Finns det exempel på det från England som det gått, där man har genomfört de här åren? Ja, vi håller på, förhoppningsvis så får vi pengar. Jag samarbetar med en professor i innovation i Lund och vi har sökt pengar från Konkurrensverket för att göra ett forskningsprojekt då. Han utifrån sin innovationsprofessur och jag utifrån egentligen juridiken då, för att undersöka detta. Så jag vet inte om det finns exempel, men jag vet inte exakt hur de ser ut och jag vet inte exakt hur de har lyckats. Men de har ett 30-tal projekt som vi känner till. Som är i någon fas. I Lund? I England. I England, okej. I Sverige finns det ett sånt här projekt. Och det var inget äkta utfallskontrakt, utan det var en leverantör som var smart och lyckades förhandla sig till en bra deal. De hade både hängslen och livren. De fick betalt oavsett vad som hände. Men det kallades ett utfallskontrakt. För att det var politiskt säljbart. Men, förlåt. Så här argumentet more bucks for the money som man har fått från början med agila kontrakt. Om det nu krävs mer tid och djupgående, alltså hur mycket pengar tar inte det? Du menar för den här processen? Ja. Kostnadsbilden liksom, att man känner man får more, för att man lägger more här. Ja. Alltså jag tror att, alltså, känslan i vilken upphandling som helst är att det tar enorma mängder med tid. Mm. Och den känslan är ofta förknippad med att den tar, men allting hänger ju på kontraktets storlek. Mm. Alltså förmodligen så ska man ju inte, om kontraktsvärdet är 1 miljon, så nej, men då, jag kan inte lägga ner hur mycket tid som helst på upphandlingsprocessen, det går inte. Men det spelar ingen roll om det är agilt eller inte agilt, eller funktionsrelaterat eller inte funktionsrelaterat. Mm. Så det spelar ju liksom ingen roll, utan det behöver ju vara ett kontrakt som har ett värde, eller som då ska lösa ett samhällsproblem av en viss storlek. Eller som ska det kontraktets värde, kanske lite. Det med samhällsproblem, vi behöver inte bara prata om de sociala utfallskontrakten, utan det kan ju vara att om en leverantör lyckas lösa en IT-tjänst gentemot medborgarna för en stor myndighet, där det är tusentals transaktioner i veckan, så är det klart att det är värt någonting för samhällsekonomin. Om det blir enklare att ansöka om pengar hos Försäkringskassan till exempel,
folk behöver lägga ner mindre tid på det. Så det är klart, teoretiskt så finns det ju någon typ av samhällsvinst där, för att de kan använda sin tid till någonting vettigare än att sitta och ansöka om pengar. Och det är ju teori, för det bygger ju på att de verkligen använder tiden till något vettigare då, va? Men jag tror man ska titta i så fall på totalekonomin. Vad är det för totalekonomi? Men jag skulle säga att arbeta på det här sättet, ska jag säga att det tar inte, jag tror inte att det tar mer tid. Däremot så krävs det en annan kompetens. Känslan i vilken upphandling som helst är nog att det tar mycket tid, därför att det drar ut mycket kalendertid. Det blir en process som pågår. Man startar i januari och man har ett färdigt förfrågningsunderlag. Även i mindre upphandling efter ett par månader. Vilket ofta beror på, visade sig, att människor har svårt att hitta mötestider. Och svårt att hitta tiden att göra det jobb som de får på sig. Därför att det jobb de får på sig ligger vid sidan, eller ligger ovanpå deras vanliga arbete. Men alltså jag är rätt övertygad om att det blir mer, ska man göra detta, det blir mer intensivt, det blir mer dialog med marknaden. Men jag ska inte säga att det blir inget jätteprojekt ändå. Men som sagt, det här är inte enkelt, därför att det är någonting som trots allt är ganska ovant. Det är som du är inne på, beställa kompetensen blir oerhört viktig här. Det var lite som din kommentar här från början, att man skiljer inte längre på IT och verksamhet. Alltså den gamla upphandlingsmodellen funkar ju någorlunda när man liksom tänker att IT-processen är en process för sig och en stödfunktion bara. Nu blir det ju annorlunda och då måste man tänka så här oavsett, tror jag, att det inte blir någon skillnad egentligen. Nej, och det är absolut, vad IT är ett bra exempel. Där finns det, där går ju processen spänner ju över liksom hela fältet. Du kan rita en processbild att den ser ut så. Men den blandar ju in alla delar av verksamheten. Den blandar in kundgrupper, om man nu kallar dem så. Det blandar in, alltså hur tänker du kring intellektuella rättigheter? Ja. Hur tänker du kring intellektuella rättigheter? Jag kan tänka på olika sätt. Ja. Men jag kommer ihåg från förra konferensen så pratade han dansken där om det. Han hade ju väldigt klar syn över vad han tyckte om hur kunderna ska tänka kring intellektuella rättigheter. Alltså det hänger lite grann på vad man vill göra med det här sen. Alltså det är liksom det som är de intellektuella rättigheterna. Alltså jag kan inte säga att jag har en klar syn att det alltid ska vara så att myndigheten äger allting. Eller att det alltid ska vara så att leverantören har rätt att använda sitt det liksom strukturkapital man arbetar upp. Att de ska, det beror så himla mycket på. Det tror jag också är en förhandlingsfråga. För det får ju med sig en peng. Mm, absolut. Så att jag ska säga att jag har ingen färdig syn på det ena eller det andra. Det ska jag ärligt säga, utan det tror jag också man behöver, på samma sätt som att man behöver liksom fundera över det här förhållandet, så blir det också då nästa fråga. Men vad händer när, alltså, när det här målet är uppfyllt? Vill jag använda det här igen som myndighet? Vill jag det? Ja, men då är det klart att jag behöver förbehålla mig ett antal rättigheter. Sen så om jag förbehåller mig dem att jag använder mig av, att det är bara jag som får använda mig av det som kommer fram. Eller jag får använda mig av det med leverantörer för också vidareutvecklare. Det skulle jag kunna se som en förhandlingsfråga som handlar om bland annat det här. Om jag går med på att låta dig som leverantör, när vi är klara, använda det här för andra kunders räkning. Mm. Vad händer då med det här? Nej, det händer ingenting. Okej, bra, då behåller jag alla rättigheter. Mm. Jag ser det som en av förhandlingsbrickorna. Mm. Men väldigt viktig. Ja, så det är nog... För att låsa sig för en modell, återigen, det är ju det som är någonstans nackdelen. Oavsett om jag gillar det här mer än vad jag gillar det här, men oavsett vad jag använder mig av, så går jag in i en modell. Jag tror att det är dumt. Först funderar jag på det här, sen så skapar jag min modell. Då kan jag mycket väl lyfta ut en paragraf från IT-företagens. Eller jag kan ta en annan paragraf. Jag har en mallbank som passar det. Så det är nog min syn på det. Jag vet inte om det var ett svar på frågan. Men ja, men dansken hade ju en väldigt övertygelse om att om det är kärnverksamhet för kunderna, då ska kunderna äga IP.
Men om det inte är kärnverksamhet så ska man absolut inte äga IP. Det var hans. Jag vill inte dra den gränsen. Man kan möjligen ha det som en, som en, som en hypotes. Mm. Men jag tror att man gör sig själv en otjänst. Mm. Om man säger att det ska vara så. Ja. För att det finns så många avvikelser. Mm. Ja, Kristoffer först där. Ja, nej, jag skulle säga att det är i princip samma sak, men att man vill försäkra sig om att i alla fall som offentlig myndighet eller enhet att man efter x år egentligen konkurrensutsätta om man tänker sig att man ska förvalta ett system, att man faktiskt inte sitter inlåst. Så det är mest en inlåsningsproblematik. Ja, men... Så det stöter jag på jätteofta. Ja. Så hur har ni skrivit så här? Hur tänkte ni då? Mm. Liksom, okej, att det är en praktisk tröskel att för ny leverantör att komma in och sätta sig in, även om man har kodat på ett vettigt sätt så att sätta sig in i det där. Ni har till och med skrivit bort rättighet. Ni får inte ha leverantör ens lagligt att skriva så överhuvudtaget. Ja, men det är en bra synpunkt, för det är ju ett fall där man absolut ser en fortsättning på det här systemet. Jag gör en upphandling här, jag har en avtalsperiod, jag gör en upphandling på nytt, jag ser framför mig på något sätt att använda samma. Jag tänker inte köpa ett nytt system, utan jag tänker vidareutveckla det. Ja, men det är klart, ja, då måste jag äga systemet. Jag måste äga källkoden, jag måste ha liksom... Jag kanske måste äga utvecklingsverktyget som leverantören använder. Men jag kanske inte kan utvecklingsverktyget som leverantören använder, förmodligen ingen som leverantören utvecklat själv, utan som de har köpt någonstans ifrån. Det vill säga jag får köpa en licens av det från någon. Så att men jag måste säkerställa de rättigheterna. Så det tycker jag är en bra poäng att se till. Och kanske till och med blicka fram på ytterligare nästa upphandling. Hur 17 ser det ut då? Vad är min hypotes? Jag måste åtminstone bygga för att det i tredje upphandlingen också kan göra detta. Så jag inte glömmer bort det här. Och det förekommer ju här och där. Att man kommer på någonstans en resans gång. Shit, leverantören äger infrastrukturen. Jag var med om det vid ett tillfälle. Jag jobbade på Riksbanken. Då hade vi ett så här förstärkningsnät för mobiltelefoni. För det är så här, det är byggt som en bunker ju. Då upptäckte vi någonstans före upphandlingen att men det förstärkningsnätet, det har ju i den förra upphandlingen som skedde för 4 år sedan, då lät man hyr försäkringsnätet av leverantören. Och det kostar typ 3 miljoner att sätta in ett nytt. Alltså har den befintliga leverantören en konkurrensfördel på 3 miljoner. För det sitter redan där. Vilket fick till följd att vi köpte loss det här då. Men så det är en bra, absolut. Det gör att man kan ha, då måste man äga det. Ja. Ja, men jag tänker det här med ramavtal eller olika typer av standardavtal, så är det ju en trygghet för många. Ja. Och framförallt om man i kommuner kanske inte har så stor in-house-kompetens. Nej. Men om man tittar framåt nu lite och när kompetensen ökar, ser du då att man även kan göra... Alltså ramavtal även enligt det här tänket, eller mera ha olika moduler som man sen kan plocka i som ett litet bibliotek? Ja, men man kan väl göra ramavtal här, så när man sen avropar någon typ av mer eller mindre specificerad målsättning. Absolut. Du kan väl ha ett ramavtal. Och sen så säger du att du definierar konkurrensutsättning, då specificerar du det här. Mm. Eller att du kanske har ett antal delmål eller till och med hur på vägen, va? Mm. Vilket är det troliga. Men du menar ramavtal typ att kammarkollegiet? Ja, precis. Då har du 7 leverantörer. Om det nu är smart för marknaden. Mm. Men så då har du 7 leverantörer och sen avropar du någon typ av funktion. Och sen så specificerar du då hur ser jag på vägen dit. Ja. Det är klart att med mitt synsätt, där jag tror att det ofta kommer att se lite olika ut här, där jag inte tror att det finns ett i förväg givet mallavtal som man ska använda sig av. Nej, så, inte 100%, men kanske liksom 70% till 80%. Och då kan man väl för alldeles säga att i avropsavtalet sen, då specificerar jag den här arbetsmetoden. Ja. För jag menar, grunden är ju ändå att det, oavsett hur jag gör, så kommer ju vägen fram till målet att bestå av ett antal boxar, om vi säger så då. Frågan är bara hur mycket definierar jag dem i förväg? Men om jag inte definierar dem i förväg, jag säger att här är målsättningen, det kommer att vara ett arbete framåt. Så
så är det klart att jag ändå behöver under resans gång göra en liksom successiv leverans på något sätt då. Men principen för den kan jag ju reglera i avtalet. Bara det att jag säger att jag har inte bestämt hur många, hur stora och så vidare. Men jag bestämmer att när jag bestämmer att det ska vara någon typ av ja, tidsbox med ett visst innehåll. Där det ska vara ett resultat som levereras här. Då har jag principen klar att när, oavsett vilket resultat det är, oavsett hur långt det här är. Så får leverantören betalt utifrån till exempel när det här är uppfyllt. Jag testade på det här sättet. Om det inte funkar så inträder en konsekvens. Det blir liksom avtalsinnehållet. Men hur stor den är, när den inträffar, hur många det är, det bestämmer jag efterhand. Och det är tydligt från början i avtalet. Men principerna för avvikelser från det här, det är klart. Principerna för avbeställning är klart. Och jag menar, det står ju till och med i det här då, som ju är ett liksom, leverantörsframtaget avtal. Att ja, här mellan två tidsboxar så kan jag avbryta uppdraget utan någon liksom, vidare konsekvens. Och det bygger ju liksom på att det här kräver ju då, oavsett hur jag ser på relationen här emellan och vem som gör vad, så bygger hela det här på att jag faktiskt tar i hand och säger att nu är vi överens, och vi är överens så länge vi är överens, och den dagen vi inte är överens längre så bara upphör detta. Så återigen, det kräver ju ett helt annat mindset från beställaren. Som ju för väldigt många i den offentliga sektorn kommer att vara väldigt ovant. Därför att tecknar man avtalet, lägger det i byrålådan och sen händer lite vad som händer. Ja okej, okay, jag överdriver igen va? Men om man ska vara, det ligger rätt så nära sanningen. Här är det inte så. Här är vägen till framgång. Alltså, oavsett om hur mycket jag bestämt att jag ska engagera mig, så måste jag engagera mig. Jag måste vara med någonstans. Om jag inte, även om jag inte lägger mig i vad som händer här. Vilka bokstäver som jag ska använda. Så måste jag fatta ett beslut om jag fått det som jag ska ha. Jag måste fatta ett beslut om fortsättningen. Sen kommer man in på då liksom en men vad händer om jag då avbryter uppdraget här? Jag har ju fortfarande kvar min målsättning. Vad gör jag med det här då? Då står jag utan leverantör. Har jag en offentlig aktör så behöver jag börja om i så fall upphandlingsprocessen. Här är en liten utmaning att fundera över hur sjutton gör jag då? Ja, ett sätt är att göra ett ramavtal med någon slags rangordning. Och säga det att nu jag upphandlar tre leverantörer. Jag kommer köra med den första leverantören, den som vinner, kommer jag köra med så länge som jag kör med den leverantören. Den dagen som jag avslutar uppdraget, oavsett anledning, då kommer jag plocka in nummer två som får ta vid. Utifrån liksom någon del i det här. Och misslyckas de också så får jag ta nummer tre. Och då kan man ju säga, är man som leverantör, vill man gå med på ett sånt avtal om man inte berättar? Ja, det skulle man kanske kunna göra. Beroende lite på vad man har för inställelsetid och uppstartstider. Vi kan ju fråga på en gång. Mm-hmm. Ja. Det beror lite på, jag menar, det beror naturligtvis på hur man har definierat målet och vilket ansvar man har. Ja. Alltså det är ju svårt att... Ja. Upphandlingstekniskt borde man ju egentligen kunna införa ett dynamiskt inköpssystem där man inte bara rullande ett projekt över 7 års tid vi ska hålla på i ett megaprojekt. Man börjar med någon eller några stycken och sen så kan några trilla av för att de inte lyckas och så får ni bara söka över tiden att hoppa in och starta upp. Mm. Absolut, det skulle man kunna göra. Man börjar med någon och sen har man ett högt krav på liksom att det finns en fin överfasning emellan att alla liksom har ett gemensamt synsätt i hur man bedriver arbetet så att man undviker onödigt överlappad administration och liksom. Jag vet inte hur man kodar, men gissningsvis är det. Det finns ju standarder för sånt där så att det sköts snyggt. Det finns väldigt tydliga standarder. Ja, och jag menar, ja förlåt. Nej, men jag tänkte, vi jobbar med en stor kund i industrikund som köper mycket agila systemutvecklare och utvecklingsteam och många egna team också. Och de har ju liksom gett upp allt det här.
hålla på och specificera och så vidare, utan de vill ju bara ha kompetens och så vill de att det ska fungera. Och så länge det fungerar och de är nöjda så fortsätter de. Men så fort de är missnöjda, då byter de ut. Liksom, det är så de hanterar det. Så. Och det blir en extrem variant åt det hållet ju. Ja. Och det har väl sina nackdelar, misstänker jag. För risken är att det blir väldigt ryckigt och att det faktiskt blir totalkostnaden. Ja. Apropå då kostnader, va? Jag menar, det här är ju en kostnad. Mm. Men den hanteringen, att hela tiden då, men nu är jag missnöjd, nu börjar jag om med någon. Precis, men det de har blivit duktiga på, det är liksom att utvärdera sina leverantörer. Mm. Att de gör det ganska ofta. Ja. Och att man ser liksom att man får förbättra sig och så vidare. Och så länge man liksom vidtar åtgärder och förbättra sig, ja, då kanske man får vara kvar. Mm. Så liksom, de fokuserar på en helt annan del egentligen. Mm. Får ni komma tillbaks också? Alltså om ni säger att ni, nu, man åker ut som leverantör. Ja, vi har inte åkt ut. Men jag ställer det hypotetiskt. Ja, alltså, men hypotetiskt absolut. Mm. Men de strävar efter, som alla andra, att minska mängden leverantörer. Utan jobba med närmare färre. Mm. Så att, det är svårt. Det är svårt. Mm. Men hotet om att man vet att man kan åka ut, att man är utbytbar och att man inte är, alltså det är väldigt fritt att man är inte unik på något sätt. Det gör att man sköter ju om leveransen förmodligen på ett helt annat sätt. Ja, men jag tror ju det också. På samma sätt som att du kanske har ett renodlat åtagande för detta. Så gör som du vill, bara du löser detta. Det gör någonting med mig som leverantör. Mm. Det är faktum att jag kan åka ut. Jag kanske inte ens måste koppla det till en sån här tidsbox. Jag kan säga det, med 2 veckors varsel så åker du ut, så skickar jag ut hela dig och hela din leverans. Mm. När jag vill, det kan vara mitt i här. För att någonting händer som gör att jag inte längre har förtroende för dig. Exakt, så är det. Är det här någonting som ni kommer att prata om för och det här är liksom för att någonstans i de flesta offentliga avtal så sitter man väldigt fast i att nej, men så kan man väl inte göra, då får man ju inga anbud. Och det är klart, nej, och i vissa branscher så nej, det får man inte. Därför att jag som leverantör i ett annat avtal måste göra så pass stor investering för att gå in i kontraktet. Så att, jag menar, jag måste ha en kontraktsperiod på minst 3 år, annars så är det liksom, jag kan aldrig räkna hem det. Vad skulle du säga, vilka branscher? Där du behöver göra någon typ av investering. Alltså, vad skulle det kunna vara? Ja, säg någonting, då måste man investera någonting. Du måste köpa sopbilar. Sopbilar, bra, tack. Tack, bussar. Ja. Ja, men, då behöver man ju någonstans, reglera det. Jag har reglerat det i vissa avtal. Och det är ju en variant här också, va? Jag menar, extremvarianten är att säga, jag kan när som helst säga att med 2 veckors varsel så åker du ut. Men jag skulle också kunna säga, jag skulle också kunna ha den andra extremen och säga att jag kan avsluta avtalet om det föreligger en hävningsgrund. Och det vet vi alla. Är det någon som har hävt ett avtal här? Ja. Nej? Nej? Vad var frågan? Om ni har hävt ett avtal någon gång? Det är inte en helt okomplicerad process, om man säger så. De flesta hävningar av avtal hamnar ju någonstans i en konflikt. Så är det ju, va? Men det är den andra extremen. Och sen så finns det ju då alla varianter på vägen. Det som jag många gånger har skrivit när man så säger jag vill komma ur detta, men jag förstår att leverantören har gjort investeringar. Det är ju att säga, jag kan säga upp den här som helst i och för sig. Men om jag gör det så har leverantören först en avvecklingsperiod. Och sen efter det så har de rätt till den vinst som de faktiskt har gjort på det här avtalet. Inte inklusive optioner, men fram till den dagen som vi... Alltså, så det är liksom en mellanvariant där, och så, där man då kan balansera risken. Men återigen, det beror ju på, det är ju en dialog här före. Vad funkar med marknaden? Funkar den här extremen med marknaden? Om man säger att vi är så konfidenta att vi kan leverera det som ni vill ha. Och vi vet att om inte ni vill ha oss, så vill inte vi jobba med det heller. För då kommer vi aldrig att göra er nöjda, och vi vill göra er nöjda. Så det hänger delvis på en filosofi, en grundfilosofi från företaget och ett självförtroende om kompetensen. Lars? Jag tänkte på just licenser kan ju vara en sån sak som man måste reglera särskilt då. För det kan ju vara sånt, en slags investering som, om det ingår i kontraktet, att det är en plattform som ska tas med i leveransen. Ja. Att man skiljer ut den särskilt då. Ja, det är så. Kanske kunden vill ha den licensen kvar men byta leverantör då. Apropå immateriella rättigheter så är det ju förmodligen så att alltså, efterhand som jag levererar någonting så får jag ju låta den princip som jag har bestämt, den får ju någonstans råda även vid de här delleveranserna. Om jag har bestämt att jag ska ha rätt att, som Kristoffer var inne på, oavsett vad jag gör så har jag tänkt att liksom fortsätta utveckla systemet även i nästa upphandling och nästa upphandling. Vad bryter jag här? Och det här har innefattat då någon typ av licenser till exempel. Ja, men då ska jag ha rättigheterna till de delarna här.
när det är levererat så ska jag ha rättigheten. Så jag liksom bygger på det efterhand. Återigen, det kan ju i viss mån vara en förhandlingsfråga också i en upphandling. Varför inte? Alltså det här synsättet öppnar ju upp för, man gör ju kanske inte en sån här upphandling i första hand som ett öppet förfarande. Utan man gör det förmodligen med ett inslag av förhandling. Eller som en konkurrenspräglad dialog eller någonting liknande. Alltså det ligger lite grann i sakens natur. Men alla de här delarna, man tittar på just förhandlingsfrågorna, det öppnar ju upp för en, och där, ja, det är ju ett annat ämne. Man kan inte göra en offentlig förhandling för komplex, för då tar det i ordnad tid. Va? Men det öppnar ändå upp för ett antal rätt intressanta förhandlingsdelar. Det visar ju sig ganska jobbiga krav på utvärderingsmodellen om man liksom ska koppla ihop att sänka, ja. Vi IP-rätten eller får ni IP-rätten, så ska man koppla det mot någon slags faktor i utvärderingen. Det blir det, som sagt. Förmodligen så är faktorn priset. Jo, men, om ni får IP-rätten, vad gör det på priset? Ja, men då får ni ett bättre pris. Ja, där har vi utvärderingen, tror jag. Men jag har sagt, det är ett annat ämne som i sig är intressant. Va? Men visst ställer den offentliga förhandlingen krav som den privata förhandlingen inte gör. Så är det ju. Jag behöver kunna fortfarande jämföra äpplen med äpplen. Och liksom med det här synsättet så blir då frågan om förtida upphörande. Man behöver ha en bestämmelse om förtida upphörande som kanske också... Ja, egentligen så kan du säga så här, nej, det behöver du inte. Du kan egentligen stryka allting. Om leverantören bryter mot de här som alltid finns med i offentliga avtal, 13 kapitlet, första, andra, tredje paragrafen. Ja, jag behöver ju inte bry mig om det. Jag säger upp avtalet med 2 veckors varsel. Eller jag säger upp det vid slutet av nästa tidsbox. Jag behöver inte ha någon reglering om hävning om jag inte vill. Jo, jag måste ha en reglering som står i 17 kapitlet som är jätteintressant. Som säger att om jag förändrar avtalet på ett ogiltigt sätt, alltså en väsentlig förändring av avtalet, så måste jag kunna säga upp avtalet. Det måste stå i avtalet, vilket blir jättekonstigt. Men förutom det så kan du skippa hela det i teorin. Va? Sen skulle jag ändå välja ha med det för att det ser snyggt ut. Men det här, du terminerar med 2 veckors varsel. Eller vad det nu kan vara. Så att man flyttar ju fokus från juridiken till samarbetet. På ett sätt som, prata med vilken advokatbyrå som helst och säga att det är ju ingen jurist som kommer att gilla det. Men vilken risk ni tar på er. Ja, men frågan är bara om den är kalkylerbar. Om den liksom är en medveten risk. Så jag tror att när man pratar agila kontrakt här, alltså i den mån man ska blända in jurister, och det bör man nog göra någonstans innan man skriver avtalet. Men det ska liksom bli när de här förutsättningarna är klara. När man har diskuterat principen för immateriella rättigheter. Så är det inte någon som skriver ner den principen med sin kompetens. Ja, men absolut. Men effekten av att prata med en, åtminstone en traditionellt inriktad jurist, om avtalsfrågorna för tidigt. Det är att man kommer att börja prata och bli lite för, vad ska man säga, och prata. Man blir riskavärt lite för snabbt. Det är ju det som man ska summera vad handlar mitt jobb om. Men det handlar ju om att medvetandegöra och reglera risker. Men mitt jobb handlar ju inte om att minimera risker. Mitt jobb handlar ju, om jag ska vara helt ärlig, att se till att risken ligger på en hanterbar nivå. Men det kan ju säga, det är inte alla jurister som ser det på det sättet. Utan ofta så ser man det som att nu ska vi trycka ner risken på 0. Men det är inte säkert att vi ska göra det. Det är inte säkert att det ligger i kundens intresse att göra det. Det är dyrt. Det kan bli jäkligt dyrt, va? Låg innovation. Ja, och då är vi tillbaka i en traditionell upphandling. Mest troligt, va? Det är för att det minskar, på pappret åtminstone, så minskar det risken. Här har vi ju i extremvarianten ett helt öppet fält. Risken är ju liksom, risken går inte ens att beräkna. Särskilt om jag adderar på en, säg upp inom 2 veckor eller nästa tidsbox eller vad det kan vara. Nej. Nej, så är det ju. Sättet att hantera risken är istället
att leverera och att säkerställa det här löpande samarbetet. Jag funderar på också lite grann här, om vi nu flyttar det här liksom fokuset härifrån avtalet eller juridiken till samarbetet. Igen då, så länge jag någonstans ändå uppfyller lagen mot LOU, vad är mina incitament för att överhuvudtaget göra en upphandling? Förutom vad du måste, menar du? Alltså... Jag har fått uppfattat det. Jag kan ju kanske lösa det här på andra sätt med andra avtal, ramavtal eller annat. Ja. Alltså, du måste ju inte börja med en upphandling från början. Finns det ett ramavtal där du kan, som stödjer det här? Men använda ramavtalet då? Det är bara frågan, stödjer... Jag har stött på en myndighet i närtid som säger att vi ska alltid använda ramavtal om de finns. Och vad får det för effekt? Alltså många av de varor och tjänster som de köper är inte anpassade för deras verksamhet. Därför att de finns inte med på ramavtalet. De får ta liksom näst bästa. Men de säger att vi vill absolut inte göra en upphandling. Vi vill bara avropa för en ramavtal. För att vi vill inte lägga ner någon tid på det här. Okej, då får vi produkter och tjänster här borta som inte riktigt passar. Vad kostar det egentligen? Jämfört med hur lång tid det tar att göra detta. Alltså så. Ja, men det är ett val de har gjort. Och det får en konsekvens. Men jag menar, hitta ett ramavtal som funkar med mitt arbetssätt. Kör på det. Det är många olika kontext. Man kan ju dra det här allt ifrån till att du vill ha det outsourcing eller vad som är. Men ofta när vi pratar om det här agila och det agila teamen, ska vi bara hårdra mycket i det komplexet vi är. Men då är det team med programmerare egentligen som du vill köpa. Nu är ju marknadssituationen ser ut som sådan att alla duktiga programmerare, de jobbar ju oftast egna konsulter eller jobbar på väldigt små företag som inte liksom har några incitament överhuvudtaget att vara med i något sånt här, för de lever ändå. Om jag då vill i den offentlig beställare, nu vet jag om jag tycker då att jag har tiden, vi pratade om det här förra gången, så att jag tycker inte att jag har tiden, jag vill inte sitta och dammsuga hela marknaden själv liksom över alla konsulter, men om jag säger att jag är ändå hyfsat med på banan som beställare och tycker att jag har tid med det, så hittar jag ett antal liksom duktiga utvecklare på stan och sen går jag kanske till Cybercom och säger liksom, varsågod, jag har ramavtal med er, men jag vill ha de här konsulterna, jag vill ha Mattias, jag vet att han är jätteduktig, han jobbar på CRISP. Han måste vara i mitt team. Varsågod och kontraktera honom. Ja, men vi har andra, säger ni då, och sådana här grejer. Ja, men nu har jag bestämt mig för det här. Men då har du ju inte det fokuset. Du har ju fokuset på, inte hur, men vem. Med det här synsättet så förflyttar man ju frågan om inte bara hur, utan också vem. Alltså jag vill ju säkerställa kompetensen, absolut. Men i och med att jag låter leverantören med ett sånt här synsätt, alltså även om jag kör den snällaste varianten som finns i agila projekt från IT-företagen, så tar ju leverantören en jätterisk här. Cybercom kommer säga, men vi har egna konsulter. De konsulterna kommer ju att vara konsulter, om de säger så har de bedömt att ja, men det här är lugnt, de kommer bli nöjda med det, annars åker jag ut. Och det blir ingen bra affär. Alltså så jag tror att det är liksom det är där någonstans man hittar balansen i det här åtagandet. Och så att jag, i och med att jag tar en risk som leverantör, så kan jag inte bara skicka in någon på chans. Jag kan inte buda med en senior på pappret och skicka in den nyanställde i praktiken. Det funkar inte. Jag måste ha med en senior också för att jag ska lyckas med detta. Så det är liksom, i och med att man skapar den riskfördelningen så får man ett mer äkta åtagande, så gör det så. Men om man då ska säga någonting om det här med incitament så kan man ju ändå, alltså jag gillar ju någonstans tanken att lyckas man inte så får man inte fullt betalt. Men det gäller ju återigen då att det är ett överblickbart mål och att jag då har resurserna för det. Så från leverantörens sida så måste jag ju säkerställa att jag får den spelplanen som jag behöver. Jag kan inte sen komma och säga att men det finns en begränsning här borta. Den måste jag ha tagit reda på tidigare. Så det här synsättet sätter ju, om jag blir mer och mer så att säga, kör rena funktionskrav, så blir ju leverantörens liksom, att klara ut detta. Det blir ju en sak också som blir ännu viktigare. Jag kan kanske inte klara ut allting efterhand i den renodlade versionen.
Det måste klarat ut i förväg. Det blir liksom 1000 frågor om allt möjligt. Så det ställer ju andra krav på leverantören också. Det ska man ha klart för sig. Ja, men även beställaren tänker jag. Men om det är ett IT-system som ska levereras så måste man ha klart för sig exakt liksom, hur ska integrationer se ut och vilka andra system finns och så vidare. Det är en ganska komplex. Ja. Och det kanske resulterar i ett avtal faktiskt. Mm. Där man har, för det kanske blir så pass komplext. Jag kan inte förväntas att göra det jobbet som leverantör utan att få betalt. Mm. För det drar så pass mycket kostnader helt enkelt. Det skulle mycket väl kunna resultera i en upphandling där jag kör där jag tecknar avtal. Jag tecknar avtal här med 1, 2, 3, 4, 5 stycken. Det kanske var väl många. Jag kanske tecknar avtal med 3 eller 2. Men mer än en i alla fall. Och sen så betalar jag för att göra det här undersökningsarbetet tillsammans med mig. Okej, 5 var ett jäkligt dåligt exempel. Jag kanske tecknar avtal med max 3 som jag betalar för att gå in och göra detta tillsammans med mig. Och sen har jag någonstans efter en period i avtalet en mekanism där jag väljer vem av de här som ska få fortsätta göra detta. Mm. Jag vet inte om det är en bra idé, men skulle det vara möjligt? Absolut, bara jag har angivit förutsättningarna från början. Men är inte det lite att man köper dörrantag och tillhörande lägenhet? Finns det inte någon överviktsprincip som säger att... Ja, det hänger på att du någonstans här borta har tydliggjort, men vad är det ändå jag ska uppnå? Alltså det måste ju fortfarande vara fast, va? Så det måste du ha gjort i förväg. Sen är liksom bara frågan, kan jag nå dit? Ett scenario här är att när du har, jag vill köpa detta, det är fast. I den här undersökningen så kan ju ett scenario vara att det här är inte möjligt för det finns ett antal hinder som sätter upp det. Jag avbryter hela avtalet efter den här undersökningen. Det finns en kulturinstitution i Norge som just gjort en sån anledning på ett ERP-system. Så. De är inte färdiga, så jag vet inte om de kommer välja någon ens en gång. Nej, för det är ju en valsituation här. Men som du nynner på, Kristoffer, så det ställer ju en del krav på upphandlingen. Men så skulle det vara teoretiskt möjligt? Ja, det skulle det. För jag har haft precis den här dialogen för säkert 3 år sedan med en stor kund. Och då var det just att det var en proof of concept. Vi kände att det var väldigt viktigt, så det var väldigt kritiskt leverans. Och då sa jag just på att ska den ligga för eller efter tilldelningsbeslutet? Ska vi lägga en del av upphandlingsfasen, då behöver vi hamna just i den här ersättningsfrågan. Är det någon som vill göra det här? Och då tänker jag, nej, men det finns det nog. Fast vi då egentligen begränsade av direktupphandlingsgränsen egentligen. För att då är 530 000 vi kan dela ut till, och då räcker det. Nej, det gör det inte. Okej, då struntar vi i prov och koncept, så kör vi ut det. Jo, jag menar, på ett sätt att göra det på det är att säga att du fattade beslutet vid tilldelningsbeslutet och sen så ger du en ersättning till anbudsgivarna inom ramen för konkurrensutsättningen. Mm. Så får de en ersättning där. Det du gör då, det är att då kan du mycket väl få ge ersättning till ganska många. Det kan vara ett problem, va? Men att de får tävla om att komma innanför det här och sen får de en ersättning i sitt anbudsarbete. Det skulle vara helt okej också. Så det är ett annat sätt att se på det. Och det är det här jag tror man behöver vrida och vända lite grann på. Återigen, utifrån vad 17 vill jag uppnå. Och sen så finns det en modell. Lagen sätter inga absoluta hinder för detta. Men man behöver vrida och vända lite på det. Men det är väl liksom det som är, om man ska avsluta med någonting då, så är det väl det som är liksom kärnan i det. Lagen har, så länge som jag är tydlig med det här, så finns det inga principiella hinder. Sen att det är en massa arbete, ja. Men det handlar inte först om juridik, utan det här handlar om verksamhetsutveckling. Eller verksamhetsfrågor. Incitament? Ja, nej, men egentligen så, som jag sa, alltså, jag gillar ju att liksom
få betalt utifrån att man lyckas. Det är ju liksom det yttersta incitamentet. Alla incitament är möjliga att reglera. Alltså, om jag kör en stegvis arbete, så kan jag mycket väl bygga på incitament efterhand. Eller jobba med, som det finns i det här danska avtalet, så finns det en färdig trappa. Jag har ett målpris. Om jag når över målpriset med 20% så kommer ersättningen per timme att minska med en viss procent. Når jag över målpriset så ökar det med 40% så minskar ersättningen per timme med ytterligare procent. Och så finns det en färdig trappa där. Alltså, återigen, det finns ingen färdig lösning. Men finns det... Det finns samtidigt alla möjligheter. Det här är avtalsfrågor. Så länge jag är tydlig med det från början. Och det är det. Modellen måste jag vara tydlig med från början. Och den blir då återigen kopplad till detta. Kan jag definiera detta så kan jag också definiera olika typer av ersättningsnivåer. Har jag en mätbarhet i det? Men det är det incitamentsmodellen kräver. Och det är därför det ofta faller. Därför att jag hittar kanske inte just mätbarheten. Så att incitamentsmodellen som sådan, givet mätbarhet, det är en ganska smal sak. Men mätbarheten är ofta inte en smal sak. Mm. Nej, jag tänkte att tvisten uppstår där. Att man inte är överens om att vi tycker att det är uppfyllt. Nej, det här behöver vi vara, liksom, det här behöver vi lägga ner jobb på. Ja. Sen modellen hur många procent du ska få av någonting eller hur många procent du ska få extra. Ja, men det är liksom den när du väl, men det här. Men det hänger ihop med svårigheten med det här. Ett bra mål är ju mätbart. Alltså jag skulle till och med säga att om ett mål inte är mätbart så är det inget mål. Men hur säkerställer man att leverantören och jag har samma, eller nu är jag beställare säger jag, att jag har samma liksom idé om vad som är mätbart? Ja, det är att du beskriver hur du samplar mätningen. Innan. Ja. Mm. Så hur kommer du ta reda på? Du får liksom, det ingår i avtalet att jag är godkänd som leverantör. Ja. Det är så här. Ja. Mm. Ja. Allting det här kommer ingå i avtalet. Mm. Alltså den förhandling som man gör, det blir ett avtalspaket sen. Men det är egentligen inte värre att sitta och ta fram en avancerad utvärderingsmodell som man applicerar under upphandlingen. Man skjuter bara på det och säger, visst. Vi kör det här sen i avtalsrelationen istället, så får ni se om vi får betalt. Ja, det är ju en utvärderingsmodell, men jag gör det inte så absolut, så jämförelsen är bra. Så, men precis, det är frågan om att flytta fokus från upphandlingstillfället till en senare period. Men principiellt sett så är det samma arbete. Men det ställer ju till det lite grann här uppe. Jag tänker mycket på det samspelet som finns då, på den här spelplanen mellan leverantören och beställaren. Som... Då, nu vet inte jag, jag har inte varit i en sån här, vad heter det nu, utfallsbaserad situation. Men det är samspelet, där händer ju alltid en massa saker. Mm. Där det som brukar inträffa då när man inte är överens i slutet, det är ju att båda har ju varit där och petat. Mm. Och liksom kommit överens om saker som man i slutändan då är inte överens om längre. Mm. Och det känner jag, det måste ju vara en otroligt svår sak att hantera i en sån här utfalls... Det bygger ju på att beställaren inte är inopetar alls. Därför att leverantören får bara betalt om man får utfallet. Mm. Men det blir ju samma sak om man då inte kör den extremvarianten utan kör någon annan variant som är mer, alltså ett mer traditionellt agilt sätt att arbeta på. Så blir ju frågan här, men vad beställaren måste ju säga, det som jag går in, när jag går in och petar i någonting, vad innebär det för leverantören? Tar jag på mig en del av leverantörens ansvar? Eller är det så att leverantören har kvar ansvaret och får välja att lyssna på mig eller inte? Alltså, det måste jag bestämma mig för här. Ansvarspunkten i ett sånt här avtal blir extremt viktig. Just utifrån att säga, när jag säger någonting, vad betyder då det? Den blir extrem, alltså den blir väldigt central. Den är ju egentligen kanske en av de svårare sakerna att skriva, därför att här blir liksom avgränsningar som inte är helt så juridiskt sett, så skulle jag säga att den delen är... Det måste vara väldigt svårt. Ja. Den behöver man lägga ner lite tid på om man tittar på juridiken i avtalet. De andra delarna är enklare. Mm.